fråga ifrån Milian och han undrar hur stort utrymme han behöver ha runt sin tvättmaskin. Jag skulle säga att det är 2 centimeter ungefär på vardera sidan av tvättmaskinen och 10 centimeter bakom som behövs. Anledningen till det är att bakom så behöver luften kunna cirkulera, annars blir maskinen för varm. Och på sidorna, ungefär 2 centimeter som jag nämnde innan, är att maskinen kan uppge vibrationer. Just det.